Ladies and gentlemen, I think it's great to be back here for the third year in a row as the Swedish Minister for ICT. I think you have a very interesting program ahead of you, and I think that the timing is surprisingly good, especially for your upcoming discussion about cyber conflicts, as some Swedish websites have had a really rocky autumn. I think that the wave of attacks that we had a few weeks ago led to a rather hot discussion in the Swedish media. And I think that reasonable proportions were lost. I think that we in this room really need to work together to raise the knowledge level in this area. And therefore, I particularly welcome this part of your conference, dealing with such things as cyber attacks. I think that it's really important to keep a very good advice from a rather well-known hitchhiking guide in mind. Don't panic. To all our international guests, I would like to say welcome to Sweden. I really hope that you will have a great and stimulating time here. And now please forgive me for switching back to Swedish. Attacken i natt slog ut Sverige. Precis så stod det faktiskt på en kvällstidnings löpsedel för några veckor sedan. Den attack som påstods ha slagit ut Sverige bestod i att ett antal hemsidor hos myndigheter, vissa finansiella institutioner och media låg nere ett antal timmar. Och att hemsidor sätts ur spel, det är ju förstås ett problem, inte minst i ett samhälle där vi allt mer söker vår information på nätet. Där vi allt mer vänjer oss vid att kunna hitta och ta reda på all den information som vi vill ha, var vi än råkar befinna oss för stunden. Så när webbsidor går ner så är det ju förstås ett problem. Och det leder ju också till att förtroendet för att samhällets system är säkra och tillförlitliga skadas. Och samtidigt är det så otroligt viktigt när sånt händer att hålla huvudet kallt och att se de rätta proportionerna. Och jag tycker faktiskt att det finns gott om aktörer som så här med lite distans till det som hände borde ha väldigt goda skäl att fundera över sina egna ordval och hur de själva har agerat. För vet ni, det är internet som vi har lärt oss att älska och ibland med handen på hjärtat tycka lite mindre om är ju inget annat än en spegling av det samhälle som vi lever i. Vi vet att det finns krafter som gärna skulle vilja förändra internet till det sämre. Som skulle vilja göra det lite mer kontrollerat, som skulle vilja göra det lite mer slutet. De som nu har tagit på sig ansvaret för de här attackerna är Anonymous. De säger sig kämpa för det motsatta. De säger sig stå för ett fritt internet. För ett fritt informationsflöde. Och samtidigt så är det just det fria ordet och det fria informationsflödet som de attackerar. Mina vänner, det är oerhört inkonsekvent. Och det är någonting som jag verkligen vill fördöma. För även om det kanske inte var avsikten så vet ju vi att det finns stater i den här världen som mer än gärna skulle vilja se att vårt öppna internet, det som vi får försvara varenda dag, blev mer slutet och mer kontrollerat. Stater som Iran eller Kina tar gladeligen varenda chans de får för att skaffa sig mer statlig kontroll över nätet. Och även om de som genomförde den senaste tidens överbelastningsattacker hävdar att de ville uppnå motsatsen, så riskerar deras attacker att ge det öppna nätets motståndare mycket vatten på sin kvarn. Och om jag vore dem så skulle jag fundera ett tag på det. Om några veckor, i december, så hålls det viktiga mötet Wikit 12 i Dubai.
Och jag vet att det finns de som är rädda för att det mötet ska leda till att den nuvarande modellen med en multi-stakeholder-styrning av internet där alla berörda får delta, att den skulle vara hotad. Det kan vara en överdriven oro. Jag hoppas att det är så, men vi måste ta de signaler som vi hör om en ökad statlig kontroll över internet på allvar. För det är ju med den här multi-stakeholder-modellen som vi kan garantera att såväl det civila samhället som företag och organisationer får vara med och ha inflytande över internets styrning. Och förmodligen så är det just den modellen som är det allra bästa sättet för oss att även i framtiden se till så att internet får vara öppet, globalt, robust och främja frihet, demokrati och innovation. Kanske är inte den nuvarande styrningen av internet perfekt. Men faktum är att alla andra realistiska alternativ är så mycket sämre. Och det är därför som vi måste slå vakt om och utveckla den modellen där alla intressenter kan delta. Vet ni, för ett år sedan så kunde jag här på internetdagarna presentera regeringens då alldeles nyligen antagna digitala agenda för Sverige. Sveriges första horisontella strategi för IT-politiken. Den innehåller ju ett stort antal insatser som vi nu håller på att förverkliga. Och faktum är att sedan vi sågs här senast så har väldigt mycket hänt. En av de viktigaste sakerna som har hänt är att jag och regeringen nu har tillsatt Digitaliseringskommissionen och givit dem uppdraget att inte bara följa utan också driva på IT-utvecklingen i Sverige så att vi, precis som det nya IT-politiska målet säger, ska kunna vara bäst i världen på att dra nytta av digitaliseringens möjligheter. Om vi ska kunna göra det, om vi ska kunna vara det, så måste alla som kan och vill kunna använda sig av IT och internet. Och i förra veckan så släppte ju .se sin årliga rapport om svenskarna och internet. Och när jag läste den så hittade jag flera intressanta glädjeämnen. En av dem var att den andel av svenskarna som ännu inte använder internet stadigt fortsätter att minska. En annan, att internetanvändningen bland våra unga nu ökar väldigt snabbt och att vart femte barn under 6 år nu använder internet varje dag. Och extra roligt är det förstås att användningen nu ökar också bland våra äldsta. Många av dem vet vi har lite extra stora utmaningar där synproblem kanske lägger allra störst hinder i vägen. Och det är just för att möta sådana utmaningar som regeringen har inrättat användningsforum som bland mycket annat ska öka användningen av den moderna tekniken bland våra äldre. För om fler ska få chansen att ta steget över den digitala tröskeln. Om vi ska kunna hyvla ner de digitala trösklarna så att de är så låga som möjligt, så behövs det fler ambassadörer, fler eldsjälar som är med och delar med sig av sitt kunnande och av sitt engagemang. Och här gör biblioteken, studieförbunden och initiativet DigiDel beundransvärda utbildningsinsatser, var och en på sitt sätt för att nå vårt gemensamma mål om att alla som vill också ska kunna vara digitalt delaktiga. Om det ska kunna hända så måste vi satsa mer på infrastrukturen. Förra året så investerade ju de svenska operatörerna 8,5 miljard kronor i att bygga ut bredbandsnäten i Sverige. Det är en ökning med nästan 10% på bara ett år. Och tack vare de här investeringarna så kopplas nu allt fler hushåll, allt fler företag upp runt om
i landet. Och samtidigt ser vi ju att samtidigt som den här investeringsnivån blir allt högre, samtidigt som det gör att många kopplas upp runt om i landet, så finns det områden där marknaden inte har intresse av att investera. Där vi i det offentliga har och måste ta ett tydligt ansvar. Det är ju för att hjälpa de områdena som jag och regeringen nu mer än dubblerar stödet till bredband till 1,1 miljarder kronor de kommande åren. Det är pengar som till exempel går till fiber till byn-projekt som ger riktigt, riktigt hög utväxling i det civila samhället. Runt om i landet så kan nu byalag konkret sätta spaden i backen för att gräva ner fiber och framtidssäkra sin egen hembygd. Med den här bredbandsbiljarden så kan goda grannar sätta sig ner och gemensamt utveckla sin bygd. Genom att ta vara på, genom att bygga vidare på det som är det svenska civilsamhällets allra bästa och allra finaste sidor, så kan vi med hjälp av bredbandsmiljarden förvandla vår glesbygd till en modern e-bygd. Syftet med Sveriges digitala agenda, det är ju att sätta fokus på inte så mycket tekniken i sig, utan på hur vi använder tekniken, vilken nytta den gör i vår vardag och i våra liv. Och här vet vi att Sverige ligger väldigt bra till. För tredje året i rad så utsåg World Economic Forum Sverige till världens mest IT-mogna land för en tid. Så alldeles nyligen så konstaterade ju organisationen Web Index att Sverige är bäst i världen på att använda webben. Så vi ligger bra till, men samtidigt återstår oändligt mycket att göra. Ett sånt område är IT i skolan. Visste ni att 4 av 5 svenska mellanstadieelever inte får använda datorer alls i skolan eller bara får använda dem i väldigt begränsad omfattning? På våra gymnasieskolor så ser det lite bättre ut, men det är ändå långt ifrån bra. 4 av 10 gymnasieelever i den svenska gymnasieskolan får sällan eller aldrig använda datorer i skolan. Samtidigt som väldigt många lärare på alla nivåer saknar egna datorer i skolan. Den svenska skolan är fläckvis digital och det leder framförallt till 3 stora problem. Det första är förstås att när skolan bara är fläckvis digital så går svenska elever miste om den pedagogiska vinst som moderna lärverktyg ger. Och förmodligen är det så att de som förlorar allra mest på det, det är de som med traditionella lärverktyg har svårast att hänga med i undervisningen. För det verkar vara de som har allra mest att vinna på när skolan använder modern teknik. Det andra handlar ju om att om våra barn inte får använda modern teknik i skolan så blir de sämre än barn i andra länder på att göra det. Och det kommer osvikligt att leda till problem när de ska möta en allt mer krävande arbetsmarknad. Och för det tredje, när lärare inte får använda datorer och IT-system som de borde i skolan, så blir skolans administration ohyggligt ineffektiv. Det här duger ju inte. Och det är därför som regeringen på flera olika sätt nu har förtydligat rätten till IT och moderna lärverktyg i skolan. Av alla nya lärare som utexamineras från den nya lärarhögskolan så kräver vi nu att de faktiskt ska kunna använda digitala verktyg i sitt arbete. Att de ska förstå hur IT och internet påverkar våra barn och ungas vardag. I den nya läroplanen, i alla nya kursplaner som regeringen har antagit, så finns det nu tydliga skrivningar om att eleverna under sin utbildning faktiskt har rätt att få en digital kompetens. Och i den nya skollagen så är det tydligt att elever har rätt
att få använda moderna lärverktyg i skolan. Det är denna rätt som våra barn har och som alla skolor nu måste följa. De skolhuvudmän som undrar hur gör man det där då i praktiken kan ju gärna lära sig av de som faktiskt har gått före. För det finns ju bra exempel att inspireras av. Ett av dem är ju Ale kommun där man sedan 2010 har sett till att varenda elev får tillgång till en dator från första klass. När de har följt de här barnen och ställt sig frågan vad leder användningen av tekniken till, så ser de ju att när eleverna får använda datorer för att skriva texter så ökar textmängderna, framförallt bland pojkarna. Men man har också märkt att antalet adjektiv ökar, vilket enligt forskningen är ett väldigt tydligt tecken på att man har fått ett mer utforskande och mer beskrivande språk. I Ale kan man väldigt tydligt se att när barnen får använda en dator som hjälpmedel så vågar de experimentera mer med sitt språk. Vet ni, vi som är vuxna idag, vi som har möjlighet att påverka, har en skyldighet att se till så att vår skola tar vara på ITs potential som pedagogiskt verktyg. Varenda kommun och varenda friskola måste ställa sig frågan hur de ska kunna garantera sina elever digital kompetens. Hur de ska använda IT och moderna lärverktyg i skolan. Inte för teknikens egen skull utan för att förbättra elevernas och barnens kunskapsresultat. Att se till så att skolan, den svenska skolan, hänger med i sin tid. Det är vuxenvärldens moraliska ansvar gentemot våra barn. Och samtidigt så är ju IT i skolan inte den enda utmaningen för den offentliga sektorn. En annan handlar ju om hur vi använder IT i resten av den offentliga förvaltningen. För många av oss så fungerar ju det digitala mötet med förskolan, med myndigheten eller med sjukhuset ganska bra. Men för andra så kan ju den offentliga sektorn förefalla enormt tungrodd och ineffektiv. Många av dem som behöver ha kontakt med flera olika myndigheter upplever ju väldigt konkret i sin egen vardag att det behövs en långt bättre samordning mellan våra myndigheter och att vi måste bli bättre på att sätta den enskilde medborgaren och hennes behov i centrum. De märker ju i praktiken att det offentliga skulle kunna bli så mycket bättre på att ta tillvara alla de möjligheter som digitaliseringen ger. Och det är just därför som jag och regeringen nu jobbar intensivt med att ta fram en ny e-förvaltningsstrategi som regeringen ska fatta beslut om och presentera senare i år. I den e-förvaltningsstrategin så kommer vi att peka ut tre områden där det offentliga måste bli mycket, mycket bättre. Den första handlar om att öka öppenheten. Det andra om att göra den enskildes möte med det offentliga mycket enklare. Och den tredje om att den offentliga sektorn måste bidra till ett innovativt samhälle. Vi måste skapa en modern offentlig förvaltning som hjälper snarare än skälper innovationskraft och företagsamhet. En sån öppnare, enklare och mer innovativ offentlig förvaltning kan riva de hinder som finns för samverkan samtidigt som öppna data och öppna gränssnitt kan höja innovationstakten i myndigheterna och mellan myndigheterna och samhället. Och poängen med den här öppna, enkla och innovativa förvaltningen är att om vi ska komma dit så är det en förvaltning som vi måste bygga tillsammans. Tillsammans i det offentliga. Tillsammans mellan det offentliga och det privata. Och i ständig dialog med de medborgare och de företagare som ska ha nytta och glädje av alla nya e-tjänster.
Om vi kan få en offentlig förvaltning som blir bättre både på intern och extern samverkan, så kan vi både jobba mer effektivt samtidigt som vi kan bidra till ökad innovationskraft, till mer tillväxt i hela samhället. Den nya e-förvaltningsstrategin ska hjälpa oss med det, men den ska framförallt sätta den enskilde medborgaren och hennes behov i centrum. Jag skulle vilja avsluta med ett exempel på öppna data från Kambodja och ett projekt som Sverige stödjer via Sida och Stockholms universitet. I Kambodja finns det väldigt många fattiga bönder. Bönder som har brukat sin mark i årtionden och i generationer, men som sällan har papper eller annan dokumentation på vad de äger. Och det här har vissa skrupellösa företag kunnat utnyttja på ett sätt som gör att de helt sonika har lagt beslag på de här böndernas mark. För att stärka de böndernas rättigheter så startades projektet Open Development Kambodja. En webbaserad tjänst som samlar in data om vem som äger vilken mark, vilka gruvbrytningar som regeringen har godkänt och var illegala skogsavverkningar äger rum. Med Open Development Kambodja så stärks den enskilde bondens rättigheter. Och när deras äganderätt blir tydlig, blir försvarad, så vågar bönderna investera för framtiden. Så kan öppna data göra enormt stor skillnad för den enskildes grundläggande mänskliga rättigheter, som till exempel rätten till sin egen mark. Och vet ni, det är just sånt här som är det riktigt fina med den nya tekniken. För med hjälp av IT och med hjälp av internet så har vi ju en fantastisk chans att stärka människors rättigheter. Med öppenhet och transparens så kan vi stärka demokratin. Vi kan främja innovation och vi kan skapa många nya jobb. Det kan vi göra i Sverige och vi kan göra det utanför vårt lands gränser. För vet ni vad? Det absolut bästa verktyget för att ta sig förbi hinder, för att öppna nya möjligheter, det är vårt ibland hatade, men allra mest vårt älskade internet. Tack så mycket.